Ja, hej, vi är vid Campus 48H och vi ska ställa några frågor till, vad heter du? Lava. Vad är det bästa med Campus 48H? Att det kommer bra artister hit. Det är skön stämning, skön musik, härliga människor, trevliga människor framför allt. Mm. Vilka band ska du se ikväll? Ikväll ska jag se Labyrint. Ska du se Jonossi också senare? Vadå? Ska du se Jonossi senare också? Det får vi se, men jag ser fram emot Labyrint. Ska du på dansgolvet med han, Tommy Trash spelar ju. Han är ju en av världens bästa DJs. Ja, det får vi se. Men jag ser fram emot kvällen och det ska vara hype för att det är första året jag är här. Ja. Men alla har varit... Ja, men Campus 48 är jättekul så jag ser fram emot det. Okej, tack så mycket. Ha en jättetrevlig kväll. Hej då. Hej då.